Det är givetvis på grund av våra långsiktiga ägare och våra fantastiskt engagerade medarbetare som har jobbat både med innovation, hållbarhet och byggt ett globalt varumärke. Som jag hörde så var vi nästan ute i 100 länder. Men trots det så har vi vårt huvudkontor och vår produktion i Malmö. Och nästa år faktiskt så firar vi 100 år. Det är coolt. Och vi brinner verkligen för Malmö och försöker engagera oss lokalt i allt från industrinatt till årets tekniker och nu även i Malmö I Love You. Så vi ser verkligen fram emot att få verka och vara i Malmö minst 100 år till. Tack! I'm very proud that we got the Company of the Year award yesterday at Malmö Enterprise Gala. It is thanks to all our employees that has been working with innovation, sustainability and the global brand. Today we are out in almost 100 countries and we continue our global expansion. Always with Malmö as base, now for soon 100 years with head office and production. And it is due to all the effort of all employees and the Bona family. So thank you very much, all of you. Thank you.